Jag vill bara säga, jag testade lite ny grej. Jag såg någon som hade så här på Instagram, men jag känner mig verkligen som en påskkärring. Jag tänker vi börjar videon så, och så kommer den åka av efter ett tag. Hej och välkomna till en ny efterlängtad video här på kanalen. Det här är en liten uppföljning på en annan video som jag gjorde som har varit typ en av mina mest uppskattade videos. I den här videon kommer jag i alla fall visa mina senaste vintagefynd. Och jag har laddat upp dem här. Och det är egentligen, jag har ju en annan video som heter jag visar min vintagegarderob. Något sånt där. Jag kan länka den här. Där jag hade betydligt mer grejer. Men det här är liksom vad jag har hunnit shoppa lite under de senaste 2-3 veckorna. Eller de senaste månaden. Så jag tänker att jag kommer köra en liten, jag kommer berätta lite så här pris, vad de köpta. Och ja, helt enkelt bara visa upp mina fynd. Så jag tänker att vi kör igång på en gång. När jag ändå har den här outfiten på mig så börjar vi med den här kavajen. Som ni kanske vet så, alltså jag är helt kär i såhär oversized kavajer. Ofta när jag köper kavajer så går jag till herravdelningen. För att det är då du får de här boxiga axlarna och de här lite oversized. Den här är dock på gränsen till för boxig. Så ibland har jag liksom sytt in, när jag har varit så ambitiös, så har jag liksom sytt in axelbladerna så de inte sticker ut så mycket. Men jag gillar verkligen den här färgen. Alltså jag älskar den, så jävla cool. Och jag skulle kanske haft någon, gud jag har ungefär ingen väska här. Jag kan inte ha några väskor som är sexy. Jag fann på att jag hade en till kavaj. De här väskorna har jag visat upp förut. Och det är typ mina absolut favorit basic vintage väskor som jag köpte i. Den här är från Stockholms stadsmission. Och den visade jag i min förra video också. Och den här guessväskan är från Sydney. När jag bodde där. De tycker jag verkligen passar till allt, just att de är ganska så här neutrala färgskalor. Så, och kruxet då, om man inte vill se för liksom bylsig ut när man har, eller jag brukar försöka tänka så, när man har oversized kavajer så brukar jag försöka ha någonting nättare under till. Som man liksom inte har, det är ju snyggt också med, alltså lager på lager effekten, men jag känner mig ganska klumpig i det, så då vill jag hellre för att få liksom volym på axlar och så, så brukar jag försöka ha något nättare i midjan, till exempel som en cropped top, ett par höga byxor, och bara, ja, slänga en väska över axeln. Så ser det ut. Och just det, den här köpte jag, vart köpte, jo, den här köpte jag på Röda Korset i Falun. När jag var där och jag tror att den kostade 50 kronor. För att alla deras kavajer kostar 50 kronor. Så, då kan vi nästa. Nu är det verkligen inte streamat här så ni får bear with me. Den här också. Den här köpte jag. Sofix Country Road. Den här köpte jag i Sydney, i Australien. På Vinnis. En typ liknande som Röda Korset. En kedja som jag hade även samarbete med. Och då kanske jag skulle ha haft den här kavajen. Eller den här jackan till. Nej. Den här väskan. Och den här är ju lite nättare då. Den här är inte liksom lika breda axlar. Jag tror att det här kanske är en damkavaj med typ i storlek 40. 42 och jag har vanligtvis 36. Så den är lite nättare. Men också jättefint att ha till exempel en beige kjol. Så att det blir som ett set med typ hög midja. Eller bara en vit skjorta. Eller ja. Jeans, kostymbyxor. Nu kommer jag köra på de här till alla. Jag kanske hade haft ett par blåa jeans i de här. Men ja, ni förstår. En av mina favoritfynd på senaste tiden är alltså denna skinn. Kavaj. Så fin kvalitet. Det är inte äkta skinn för det står Lindex, storlek 46. Då kanske man vill vara lite coolare. Denna skinnkavaj i alla fall kommer från, det är typ Röda Korset, men det heter inte Röda Korset, som ligger i Skinnskatteberg där mamma bor. Som jag alltid brukar gå till när jag är där. Men det heter typ, jag ska ta reda på vad det heter. Den här kavajen kostade då 30 eller 50 kronor. Jag älskar den och bara ha, jag har ju min långa skinnkappa annars. Men jag har en kortare kavaj. Det ska vara riktigt nice. Så då åker denna på igen. Nu tar vi
i bordeauxfärgad färgat skinn. Den är liksom lila. Jag vet inte om man ser det på... Ser man det på den här? Som jag också fyndade då på den här second hand butiken som ligger i Skinnskatteberg. Den är lite mer, alltså det är en ganska tight modell. Det står 36 och det är genuine leather, så det är riktigt skinn. Man ser liksom att den är använd, men det är fortfarande fint. Riktigt skinn blir nästan finare med tiden man använder det. Där var minneskortet fullt, så att jag tog in en paus. Vad var vi? Jo, läderjackan. Jag hittade faktiskt ett bälte för 10 kronor i exakt samma nyans. Så jag tänkte då försöka ha den här. Nu är inte den här väldigt oversized, men sätt ett bälte i midjan. Det blir så, alltså om man markerar midjan, för då får du bort det här oversized om du känner dig klumpig. Och jag tänker också visa det här bältet på ett gammalt. Jag hittade det nu när vi packade upp våra grejer. När vi kom hem från Australien. Nu drar jag på det utanför här. Och bara att markera midjan lite tjockt. Det här är också skitsnyggt att ha på en vit skjorta. Och bara köra den så brett i midjan. Skulle jag tro. Det är typ det bästa med att shoppa vintage i, alltså no offense Stockholm, men alltså att shoppa i småstäder. Oftast finns grejer kvar på ett annat sätt än vad det gör typ i Stockholm, där det är lite mer så hypat. Gud. Jo, och när jag ändå har den här på mig, då tänkte jag faktiskt visa nederdelen. Alltså den här jeansen. Satt som en jävla smäck. Det ser lite ut som, vi kan ta med den här. Lite ut som ett av Levi's. Men det är typ, hur vill man se det? Det står typ Henry Choice eller någonting. Sitter skitbra. Det roliga var, för den här köpte jag också när jag var i Skinnskatteberg. De hade liksom två par blåa jeans. Jag köpte båda, dock när jag kom hem. Jag kan bara prova de här, men jag kan inte ha de här. Och det här är faktiskt ett av Levi's. De är lite stora midjan på mig. Så om det är någon som vill slänga iväg ett bud eller köpa de här, så ja, köp dem. Så de har jag också köpt, de är lite ljusare. Alltså jag blev så ledsen när jag inte kunde ha de här, för de är också skitsnygga och skitsnygg tvätt. Det här är ju typ indirekt ett par vintage skor. Det är faktiskt min mammas skor, som hon hade typ när hon var som mig. Och jag tyckte de var så fina med klacken. De är lite slitna på klacken, men jag bara okej, jag tar de här. Skitsnygga till jeans också, och jag gillar att det är kvadratisk tå, för det är väldigt snyggt, och sen att det är i skinn. Jag är inne på Zara skor, så måste jag visa de här klockorna som är också vintage. Men mamma köpte faktiskt en byrå, eller hon var på såhär, kom och köpte en byrå och så med en massa smycken och köpte byrån helt enkelt. Och då är det en från Seiko som är fin i silver, och sen är det en replika på Rolex någonting som är väldigt fake. Men jag tyckte den var fin, och man kan också ha den som ett armband, så här. Med den här spännet utåt. Vi går över till de två sista produkterna. De två sista plaggen som är två stycken blusar. Den första är den här som jag köpte också på Rekorset i Falun. Hur fin. Alltså jag tänker typ så här Italien, utomlands, brunbränd, lite slitna ljusa jeans eller vita kostymbyxor. Så himla fräscht. Jag ska ta på mig den så ni får se. Och den har alltså också axelband. Dröm som skulle kunna gå som pyjamas skjorta, men jag tänker också ha den till typ ett par beige shorts,
Just nu, jag har inte dem. Jag väntar fortfarande på alla mina sommarkläder från Australien att de ska komma hit. Men jag hade ju helst velat hitta ett par shorts i exakt samma. För att få den här boxiga sommaren. Ja, men alltså aprikos, så härlig när man är brunbränd på sommaren och bara ha, men som sagt, jag hade kanske haft då ett par beige shorts till och bara låtit den hänga liksom helt rakt. Så. Och skitsnyggt att ha till vita kostymbyxor också. Jag måste dra på mig den. Så himla fin. Men nu står det faktiskt att det blinkar rött på min kamera. Så jag tror vi avslutar den här videon här. Jag tänker att vi ska börja göra lite mer som en vintage videos eftersom att det verkar uppskattas och jag själv tycker att det är kul. Jag har faktiskt en liten grej nu och det är att jag, om jag behöver något plagg så ska jag endast köpa det nytt om jag inte kan hitta det second hand. Till exempel om jag vill ha en blommeklänning då ska jag kolla second hand. Men om jag inte hittar det då ska jag köpa det nytt liksom. Men om första hand kolla second hand. Så det är faktiskt en liten utmaning till er också att göra det. Glöm inte att prenumerera och gilla. Så ses vi igen i nästa video. Ha det bra, tack för att ni kollade. Hejdå!